Det är sant. Robin Andersson heter jag. Och idag tänkte jag visa er hur man binder en gäddfluga. Flugan vi kommer binda är en färg som jag tycker funkar väldigt bra. Den är gjord av orange och gul oimer på ölltinsel. Stor klatsch. Vi kommer börja. Ta vår tub. I det här fallet oimer XLH-tub. Lägg på den på nålen. Och nu kommer vi elda på den konade delen av nålen. Och det är för att ska sedan tvinga upp tuben över för att få den att sitta ordentligt. Så, jag tar och börjar göra det. Sådär. Tar vi, tvingar upp den över koningen. Sen tar vi vårt superlim. Man lägger på tunt lager i mitten av tuben. Sen tar vi vår bindtråd och fäster in i det blöta limmet. Sådär. Klipper bort överflödig tråd. Och sen lindar vi några varv. Så. Tar ett lim igen. Stryker på över de här trådvarven. Sådär. I nästa steg nu kommer vi att binda in backtail. Och anledningen till att vi gör det är att få volymen i flugan. Tar och börjar och klipper av lagom bit. Tar vi och rensar ur de minsta hårstråna. Detta gör vi enklast genom att greppa tag i spetsarna och dra ut de här små håren. Det är bara de långa vi vill åt här. Sådär. Ta lite lös i handen. Knäcka till dem. Nu kommer vi att binda in den här lilla bunten framåt. Försöker få en runt hela tuben. Sen lägger vi en, två, tre lösa och sen drar åt. Nu ska vi jobba tråden genom backtailen. Med stadiga varv. Hela vägen igen. Sådär. Tar vi våran lilla klämma. Fäster fram allt hår. Och så tar vi bort det överflödiga. Så här någonting. Släpp upp klämman. För handen över. Så. Ta tråden rätt fram. Och sen lindar vi. Nu kommer vi att bygga upp en liten kona framför backtailen. Detta för att få lutningen på den. Och där med den här lutningen, ni bestämmer vilken volym ni vill ha i flugan. Så om ni vill ha en jättemycket volym, då kan ni ha backtailen ungefär en 45 grader. Vill ni ha en lite mer diskret så en 30.
sådär någonting. Tar våran klämma. Fäster bak allt hår. Smittar iväg lite, men det gör ingenting. Tar vårat superlim. Stryker på. Och nästa steg nu kommer vi att börja binda in tinsel. Och här, som jag sa tidigare, kommer vi använda färgerna gul pearl och orange pearl. Och till en början nu kommer vi använda 5-6 strån av varje. Så vi kan börja dra ut dem. Sådär. Lika många av det röda. Blanda runt lite i handen. Så. Börjar vi binda in, och det är nu ni bestämmer längden på flugan, om ni vill ha lite längre eller kortare, men ungefär 70-30 brukar jag binda in. Vill jag ha riktigt stora flugor så gör jag dem 90-10, men för enkelhetens skull kommer vi göra den här i normal längd, så 70-30 ungefär. Lägger vi två lösa varv, sprider ut, viker över, så det är riktigt utspritt. Och sen kan vi lägga ett par hårda varv. Släpper upp våran klämma. Fångar upp allting. Nu ska vi göra samma sak på undersidan. Ta och vända på flugan. Samma sak igen. 5-6 strån av varje färg. Så, mixa runt det lite i handen. Sådär. En gång, lägger på. Två lösa. Sprider ut. Viker över resterande och sprider ut den lite. Och sen kan vi lägga ett par hårda varv in. Sådär. Då fångar upp allting med klämman igen. Linda på det så att det sitter ordentligt. Nu ska vi börja binda in lite kortare strån. Men ta det igen. 5-6 stycken strån av vardera färg. Runt om lite i handen.
däremot bara lägga de här längderna ungefär 60. 40. Lägger på. Mäter upp. Två stycken. Precis som man får med sig allt det. Så. Får lösa varv. Sprider ut. Viker över det bara framåt. Och så lägger vi ett par tre hårda. Släpp våran klämma igen. Tar upp allt material. Vänder på flugan. Samma sak igen. 5-6 tronor varje färg. Mixar i handen. Och så binder vi in det. 60-40. Ha tre lösa varv. Sprider ut materialet. Vik över det resterande. Och sprider ut det. Och så några hårda varv igen. Släpp upp och kolla hur det börjar se ut. Och nu börjar det se ut som en, börjar likna en fluga i alla fall. Så, ta bara en hårklämma. Ta bara ett lim igen. Stryker på. Sådär. Om ni inte vill krångla till det så kan ni från det här steget bara sätta på ögon rakt på flugan. Sådär. Om ni vill göra det riktigt enkelt. För nu har ni redan en fluga som är väldigt bra. Men vi kommer att lägga in det här sonkertailen som huvud. Gör vi en dubbelgnuggla. Tar vi då dubbeltvisten. Hakar i den. För enkelhetens skull så kommer jag bara använda en färg till huvudet. Inte två som det är. Men det funkar på princip samma sätt. Klipper av. På 3 centimeter. Lägger in den i dubbelgnugglan. Dra åt lite. Och så sprider vi ut där. Så någonting. Börjar vi spinna här. Nu kommer du se att det här kommer börja att knyta ihop sig lite. Då tar vi våran
rubbing 0. Dra ut de här små tågarna. Någonting. Så känner ni de hårstråna som är närmast flugan. De sitter. Då är det bra. Börjar vi. Linda framåt. Försöker hålla bak håret hela tiden. Med tråden och binder fast. Klipper bort stenen och dubbelgaglar. Flytta bak våran hårklämma så han håller fast håret nu. Och så lindar vi ut på står det ungefär. Nu kommer vi inte använda någon vippfingersknut, utan vi kommer använda lim istället. Så ni tar limmet, stryker på tråden så här. Och lindar runt. Sådär. Nu är det bara att välja ögon i valfri färg. Och jag kommer att använda de röda. Lägger på att droppa lim. Jag vill ha ögat. Lite. Så. Samma sak på andra sidan. Och droppa lim. Ögat och håller lite tryck. Så. Nu har ni här en riktigt fin jetfluga och som förhoppningsvis kommer hålla väldigt länge. Enda som återstår nu, klippa av bindtråden. Och klipp av tuben. Ta loss den från stället. Den kan kila fast så ordentligt då. Klipp av tuben. Sådär. Då har ni en gäddfluga, bunden på tub. Tack för mig.